Men jag pratar i Malmö så det var inte så jävla lätt. Då körde jag Malmö i Trond. Ge killar upp på tå! Och nu är hela min nagel borta. Men hela? Ja. Sitter de hela? Men det är typ en del. Jag vet. Här jo, jag vet. Jag har haft exakt samma sak. Erik fick ju min stämpel att jag var med i Vårdsborg. Så hans nagel blev svart och klart. Så jag spelade ändå. Sen hade jag skämt om den. Ja. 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 Titta på bollen. Vänd på dig, Oskar. Jag kollar med sig. Vad fan gör de? Han är med bort. Vad har ni? De är ju bort. Bra! Följ med! Hela vägen! Tänk om det är bara en sån. Du börjar med en taktik. En boys in four. Ja. Jag börjar med bollen med lite ner. Nej. Missa. Missa. Men han sätter den nästa gång. Kom igen Leon, det var bara första försöket. Fan, den var ju... Den räknar inte fort. Nej. Alltså, man måste man kan man egentligen inte få en dropkick, kan man bara göra ett slag. Alltså, släng det som man skjuter med stiften bakom. Och så, sen bara ta den tillbaka iväg. Kan man inte bara släppa den på foten? Cesar! Det är mycket lättare. Det är inte lika svårt. Nej, precis. Det är just därför man borde få göra det. Bästa grejen med dropp är att det är liksom... Men det är väl någon typ regel, en gömd regel. Bra Fransson! Ta honom! Bra! Putain, on a 8 balles, hein. Tacking, gamin, tacking. C'est un don. Händer, killar! Händer! I klungan. Ja, jag har ju fixat kanske med min klubb, så... Vara kära! Ja, så vi har tagit! Ja, upp! Nu har jag så! Den är sidestep. Var är du? Följ med! Ja! Vad säger du, gamla tjocka? Kom igen, stopp. Får se om vi har med... Ja, nu är det Axel som kickar. Varför tar de inte David som kickar? För att Axel... För att Axel och Liam är inte lika bra som David. För att David vet... Men brö! David! Varför kickar inte David? De brukar sätta alla, så att det där är nog bara lite nervositet. Jo, jag vet, men... Kom igen, Köpi! Jag vet, men... Jag vet, men alltså... De har en jävla bra blodkickare. Jag minns en match när... Andreas brukar ju vardagskickare. Axel Peters. Vad långt här i avspike. Rakt uppåt, alltså, inte gick bakåt. Det var väldigt kul. För alla liksom har varit fett där och så bara... Rakt upp. På en dropkick också, man bara, men... Hur lyckas man? Ja, liksom, här, det är fan svårare. Ja. Liksom på vanlig kick, då får man igen. Det är därför den är så som det är så. Killa! Dépêche-toi Axel, vas-y. Et tu leur prends, ouais vas-y, et tu leur prends.
Axel, t'y vas, non? Tu poses, tu veux. C'est toi qui décides. C'est bien, Liam. C'est pour acte. Prends ta main vers un diable. Oscar, t'as envie de prendre. Passe le ballon après à Louveux pour qu'il puisse être bien en confiance. Non, Louvain! Je le savais, ça, je le savais. Allez, Louvain! Je le savais, je le savais. Hein. Je le savais. David! Allez, David! Bon, David! David, je suis seul, lui! Louvain! Allez! Non, non. Bra spelat, Erikslund. Eller så bara Erik gör så här. Det är liksom innan så det går in. Bra Adam! Det är bra grabbar! Jättebra passspel! Jättebra passspel! Kom igen! Och då är på väg tillbaka. Och bollen är skadad. Jag tror inte det, från Köping! Nej, det var det. Han är på väg tillbaka. Han ska delta i stöd för oss på PC-gymmen. Jag går inte för att vänta på bollen. Djur, prova djur!
Ja! Över den där lätten! Right! Helt sådär. Baka banan! Hur många gjorde vi innan det? Kom igen Lyckstad! Kom igen nu! Uppköping, det är det de heter. Ja, kul. Uppsala plus. Sandviken. Köping är inte i Sandviken. Köping är det. Det är några. Kom igen, kom igen! Kör igen! Åh! Vad säger du? Okej, vi ska bara. Qu'est-ce qu'il veut avec ces cannes? Il y en a trois qui font, il y en a trois dans l'équipe qui font ce qu'ils veulent avec. Bra Liam! Stål! Kom igen! Bra! Nu är det över! Hela vägen! På då! Bra! Bra! På! Hela vägen! Där ja! Kom igen, Liam! Kom igen! Kom igen, grabbar! Hej då. Det är kanske bättre att gå någon. Det är en dropp. Det är en dropp.
Kom igen i Uppköping! Hämta boll! På! Ja. Backa ner killar! Kolla domaren! Kolla domaren! Stål, släpp bollen och spring! Take Ali with you! Då måste vi hinna igen. Kom igen och jaga! Kom igen och jaga! Kort! Kort! Men Lova! Ja, Lova! Daniel! Tiden är slut, så ni måste tappa gården. Kevin, den går efter det köper du try, ja. Alex, well, he's När är nästa match? 13.30. Vi har att spela 11.30, 13.14. Nej! Ljubb dig på det? Ljubb dig på det? Ljubb dig på det? Ljubb dig satt han smart. Uppsala, domaren.